som sagt, obesegrade mot Varberg. 2 vinster och 5 oavgjorda för Hammarbys del genom åren. Exempelvis när Hammarby ledde 2-0 men tappade på bara några minuter. Nu sitter med en man mer på planen efter utvisning då på med backen Manny Jameson. Nu kommer ihåg honom. Varberg framme, men det är Hammarbys inkast. Sebastian Möller är inte riktigt överens med assisteringen. Bra boll igen och Giorgio Cefri där inne. Når han dit? Nej, det gör han inte. Sander Svensson då? Han drar till, kanske lite på snabbt. Sandberg fram. Vladimir Rodic. Moldegrabben Sander Svensson. Vidgren saknar i Hammarby. Har ju på något sätt dragit sig fast till startelva under försäsongen. Bojanic ny från Helsingborg. Tobias Karlsson upp med den här bollen. Och där är Fällman kliver in före. Bok som hade bra möjlighet tidigare jagar. Jeppe Andersson får applåder för den halvsnurren. Rodic rycker loss. Rodic får ner bollen. Har han lyfter in den där. Sebastian Möller är först. Svensson. Inlägg mot Bortje. Där är skarven utanför. Ja, Simon Sandberg snackar med tränarna Pablo Pinones Arce och Jocke Björklund. Där kommer hörna från Svensson. Och Mats Fenger. Nettaberg nickar vidare rakt ut till Rodic. Vidgren såklart med nyfikna ögon på sig från Hammarby supportarna i matchen. Tankovic. Fin mål ut mot Sander Svensson som är kvar från hörnan tidigare. Vidgren igen. Andersen. Vad vinner ut idag? Här Rodic tappar bollen. Svensson. Ja, han får tryck på sig från publiken att skjuta. Och det är offside. Den kommer från den här Hammarbyspelaren, den där bollen. Här har du snurrat till bollen. Djurdjic mot Sander Svensson. Tobias Karlsson i ryggen. Tätt från Karlsson. Djurdjic. Jeppe Andersson och det frispark för Varberg. När Andersson har